That's a lot of kind of thing, no, no. No, this is cool.
34 990 kronor, $125 stycket eller £264 blir priset för de gula aktier som börsen Korkom bjuder ut till försäljning. Marknad svara 5 mot belopp, storlek A 254, B 12465 och slutligen C 23. Ahora, ¿cuánto tomó el tiempo?